Uppjusterad prislapp när Klarna går till börsen. Historisk rusning på Wall Street och så sparpaket från Novo Nordisk till lika rapport från Clas Ohlson. Varmt välkomna till ett fullspäckat börsfrukost. Det är onsdag idag den 10 september. Jag sitter bredvid Eleanor Beckett och noterar en stark marknad, inte minst i USA, trots först fransk budget och sen en rad geopolitiska tilldragelser. Ja, men precis. Som vi har sett tidigare år så verkar ju börsen kunna skaka av sig de här geopolitiska orosmomenten ganska bra. Vi får se om börsen kan skaka av sig oron i Novo Nordisk som jag vill inleda med. Redan nu på sajten kan man läsa om varningar för turbulent handel. Bolaget ska göra sig av med 9 000 anställda och justera ner prognoserna rätt rejält också. Ja, varav 5 000 anställda i Danmark. Så ja, vi får se vad som händer med Novo Nordisk idag. Det kan påverka danskt sentiment på bredare lag också. Noterar att tillväxten tidigare skulle ligga mellan 10 och 16%. Nu är den nere på 4-10%. Det här är alltså en justering som har skett bara dryga månaden efter den förra nedjusteringen. Omstruktureringen tynger lite grann. Vi går till en gladare nyhet i form av börsnykomlingen Klarna som börjar handlas i eftermiddag i New York, eller hur? Och tongångarna är tämligen positiva. Ja, precis. Det var ju ett spann på $35-37. Det höjer man nu till $40 per aktie, vilket ger en värdering motsvarande 140 miljarder kronor. Och det här är 25 gånger övertecknat och det säger väl någonting om risksentimentet där ute när det finns ett sånt stort intresse för en bank som inte ens är lönsam. Säger det här någonting om liksom första handelsdagen? Jag antar att man hoppas på en rejäl pop i början. Ja, men man får väl anta att det här kan ge en rejäl uppgång här i början. Men jag vill ändå poängtera att vi har sett några sådana reaktioner tidigare. Det går upp väldigt mycket i början. Till exempel Figma gick upp 250% här i slutet av sommaren. Och sedan dess har kursen mer än halverats. Så ja, det blir en spännande sak att följa och visst kan man göra det här på EFN idag. Verkar locka andra också. Meds lilla apoteksfirman har aviserat att man går till börsen eller till First North rättare sagt. Där följer förstås förra årets notering av konkurrenterna Apotea. Precis, och det blir väl ett börsvärde strax över 900 miljoner kronor. Så ganska litet, men som sagt stort intresse för Apotea i fjol. Så man kan tänka sig att det blir stort intresse även för Meds. Vi lämnar ett par nyheter från USA. Dels att GameStop rapporterades igår efter stängning och handlades upp. Det gjorde också Oracle, en aktie som rusat 46% redan innan den här rapporten. Kolla kursutvecklingen i den här grafen. Oracle i grönt och Clas Ohlson faktiskt i lila. Vi ska prata om Clas alldeles strax. Men Oracle rusade efter sin rapport upp 28%. Det här är över 300 miljarder dollar i börsvärde. Kan vara en av de största börsrörelserna i historien. På en rapport som har vissa skavanker, va, Eleanor? Ja, men den var något under förväntan. Utan det är ju då prognosen framåt och några stora kontrakt som man då tycker om i Oracle. Men jag tycker det var väldigt intressant att se den där grafen jämfört med Clas Ohlson som är en helt annan typ av bolag. En helt annan typ av bolag, absolut. Men däremot två starka börskort. Kan vi nämna Apple också som hade en lite tuffare utveckling i efterhanden igår efter en rad produktlanseringar. Någon reflektion där? Nej, det var ju då iPhone 17 som är någon typ av alltså tunnare variant. Den här, eller Apple har gått ner 3 dagar i rad, den gick ner 1,5% på detta och något mer i efterhanden också. Ja, så att det var ett svalt mottagande får man säga. Ja, jag tycker den verkar fräck den där tunna telefonen. Direktöversättning i nya hörluren också från främmande språk låter futuristiskt. Tillbaka till Clas Ohlson då, den verkliga raketen. Har gått så starkt att EFNs Martin Blomgren har varnat för att aktien kanske har blivit lite väl dyr, eller hur? Ja, men han tackar för en otrolig fest och vad kan man annars säga än det? 300% på 2 år eller något sånt där. Otroligt, för det är faktiskt en butikskedja. Man har fortsatt 2-siffrig organisk tillväxt och man överträffar förväntningarna på såväl rörelseresultat som omsättning. Så det är en väldigt stark rapport. Men med starka rapporter så höjs ju också sentimentet kring aktien och jag tror den handlas kring P/E 21 för nästa år. Så fullvärde eller inte, det får man väl se, men det är det Martin Blomgren tror och absolut så det man ska tänka på det är att
Clas Ohlson skulle ju då kunna vara, eller är en valutavinnare på en svagare dollar. Och det kanske inte fullt ut ses i siffrorna. Man kan förvänta sig framöver att den här kanske tillväxten inte kan fortsätta att växa i samma snabba takt. Men den här effekten kan ju såklart också komma in. Så om festen är slut nu eller om ett tag, det återstår att se. Här ser vi dollar-SEK-grafen. Jag pratade igår om att kronan verkar ha brutit en stunds sidledes rörelse och fortsätter stärkas mot dollarn. Det ska bli intressant att följa den utvecklingen, men klockan har slagit 9. Vi byter bild och tittar på börsöppningen. Mestadels grönt som sagt, trots geopolitisk oro ute i världen som vi ska återkomma till strax. Jag la HMS Networks på min bevakningslista bland annat eftersom det kommit lite höjda rekar på gårdagens kapitalmarknadsdag. Novo Nordisk är ner 2%. Intressant tycker jag. Det är ingen jätterörelse trots ganska digra besked. Nej, men det har ju varit väldigt nedtryckt här inför. Så ja. Men jag noterar att Clas Ohlson går upp över 8% och det ska tilläggas att aktien faktiskt har handlats ner här nu inför den här rapporten kring 5. Så det är väl en ganska rimlig reaktion får man tycka. Vi har ingen handel i Inditex än, vi har en störts fördröjning, men H&M-rivalen, den spanska Zara-ägaren, har också rapporterat och det ser väl också hyggligt i linje med förväntningarna ut. Ja, men precis. Det är en rapport som är som väntat ungefär och glädjande är väl att man säger att framförallt augusti, början på september har varit en väldigt stark försäljning. Stark försäljning i augusti-september. Vi kan ta en snabb titt på pianot. Noterar att fler aktier är uppåt än neråt, men inte samma starka övertygelse som vi såg igår i den tidiga handeln. Jag vill nämna ett par geopolitiska orosmoln, bland annat Israel som bombat i Qatar. De verkar inte ha bombat Qatars huvudstad Doha på bredare front, utan det handlar om en precisionsmanöver riktat mot Hamas ledarskap. Nyheter om att Polen skjutit ner ryska drönare får också stor uppmärksamhet i media nu på morgonen på postterritorium förstås. I USA har Fed-guvernören Lisa Cook fått grönt ljus för att stanna i direktionen medan rättsprocessen mot henne fortsätter. Donald Trump försöker ju avsätta henne. Och så har USAs jobbmarknad reviderats ned och det är ganska rejält, eller hur? Ja, nu minns jag inte den exakta siffran, men det var den största nedrevideringen på över 20 år. Men som sagt, börsen verkar stå emot det här bra, men ändå. Årlig och väntad genomgång som jag förstod det, men 1,2 miljoner jobb försvinner från sysselsättningsdatan under de 16 månader som löpte fram till mars i år. Ännu svagare konjunktur, alltså ännu mera Fed-sänkningar kan man nog tolka det som. Här i Sverige har vi fått färsk fondstatistik nu på morgonen. Det verkar som att sparandet fortsätter och att det är globalfonder som gäller igen. Ja, precis. Aktiefonder hade ett nettoinflöde på 7,2 miljarder kronor. Det får man väl säga säger någonting om aptiten på aktier och en stor andel som sagt är i globalfonder. Även långa räntefonder har positivt inflöde medan korta räntefonder har nettoutflöden. Risk på alltså och sparande fortsatt på. Det rimmar med Handelsbankens konjunkturrapport som säger att återhämtningen för konsumenten väntar. Det här rimmar ju med många andra konjunkturrapporter där bland annat sparande istället för konsumtion är en bromsande faktor för ekonomin. Reallöneökningar i nästa år räcker inte för en konsumtionsledd återhämtning, skriver banken, om inte hushållen drar ner på sitt sparande, vilket Handelsbanken inte ser några tecken på. Det krävs alltså ytterligare stimulanser för att få igång de ekonomiska hjulen. Kristina Nyman, bankens chefsekonom, räknar dock med räntesänkningar ifrån Riksbanken. Apropå konjunktur vill jag nämna svensk BNP som kom in vid 8-tiden. Den visade faktiskt på en liten nedgång, 0,2% i juli-indikatorn då, mot månaden innan. Allra sist i dagens kalender finns en kapitalmarknadsdag från MEKO, Mekonomen ägaren, som tappat ganska rejält, 40% idag. Vi får se om det blir lika glada reaktioner som efter HMS-dagen igår. Vad har vi mer i kalendern, Elinor? Ja, men idag har vi ett så kallat linjetal från Ursula von der Leyen som också analyseras här på EFN 2:15. Men inte minst då Klarnas notering som också följs här från studion vid USA-börsöppning. Och så har vi börslunch i vanlig ordning förstås 11:45. Idag med Helene Groth på Gaia och Niklas Bergman, AI-spanare med just artificiell intelligens som huvudtema. Missa inte det och följ med oss fortsatt på efn.se eller i appen. Ha en fortsatt trevlig förmiddag.